En du gav mig himlarna och han gav mig jorden. Jag är en annan. Han gav mig kungens ämbete. Han gav mig drottningens ämbete. Han gav mig krigandet och han gav mig striden. Han gav mig stormvinden och han gav mig sandmolnet. Han satte himlarna på mitt huvud som en krona. Han lade jorden vid mina fötter och som sandaler. Han svepte den heliga basgruden om min kropp. Mistakes my family did. I am not the voices in my head. I am not the pieces of the brokenness inside. I'm alive. I am light. I am light. I am light.